Ja, här i fabriken Tobi igen. Det var en dag när vi satt på fred, när det var Nils Förlin och jag och Jussi Björling. När det kom in en gosse ifrån, som var från Köpenhamn från början, men han bodde i Malmö, och så sjöng han den här melodin. Han heter Mikael Wiehe. Det började med en skakning på övre däck. Men nu kommer jag att tänka på den här. Jag mötte en skepp vid det svalkande monsun, där vi ångade på Röda havet. En full riggare det var, och hans namn var Tajfunet. Han hette inte Amalthea, som den där Malthea-mannen som de sprängde ner i Malmö 1904. Då var inte Mikael Wiehe ens en liten gosse. Då var han inte ens, nej, det var han inte ens.